Vår nästa gäst kom till Sverige som 11-åring, som flykting från Bosnien. Idag arbetar Hon som reporter och skriver om integrations och migrationsfrågor i Svenska Dagbladet och även i sin nya bok Jag var precis som du. Negra Efendic, välkommen! En jättefin bok. kan jag säga, Tack så mycket. som haft glädjen att få läsa den. Varför tyckte du att det var viktigt att skriva den här boken? För att Den här typen av berättelser tror jag behövs. Jag tror att Vi som har kommit till Sverige vi behöver berätta för att alla ska förstå. Och vi är ju så många i det här landet, och de här berättelserna de måste bara fram. Mm. Vad var det som gjorde att, att du bestämde dig för att det var viktigt att, att berätta? din historia? Alltså vilka möten var det som utlöste det här? Det tog ganska lång tid att bestämma sig för det här. Det är ju ganska svårt att skriva så personligt. Men jag känner att man måste berätta de här sammanhangen. Min historia är inte unik. Vi är så många som har varit med om samma saker. Det är klart att alla har sin egen historia och sådär. Men jag tror att väldigt många kan känna igen sig i den här berättelsen. Jag tänker på titeln på boken. Jag var precis som du. Hur tänkte du där? Jag jobbar ju på svenska dagbladet och jag bevakar migration och integrationsfrågor. Och i mitt jobb så får jag besöka flyktingförläggningar och träffa flyktingar och prata med dem. I höstas så var jag på flyktingförläggningar och skulle prata med, med människor som bor där om bränderna som vi såg runt om i vårt land, och attentaten mot förläggningar. Jag skulle fråga, vet ni om det här? Vad tänker ni? Är ni rädda? Och så träffade jag en kille som jag pratade med och han berättade att han har fått uppehållstillstånd och han väntar på kommunplacering. Han vill bara börja leva ett vanligt liv. Och jag tänkte, jaha, med vad är ett vanligt liv för dig? Ja, det är att skaffa familj, få ett jobb, jag började leva normalt. Mm. Så tänkte jag att ja, det, det här det är inte så lätt. Han är fattig, han har inga pengar. Vägen till ett jobb kan vara långt. Uh, han har inga kontakter i det här landet, han är helt själv. Men jag kände att det kommer gå bra för honom. Och så när vi skulle skilja åt så bara tog jag honom i handen och så sa jag bara att jag var precis som du. Det liksom kom och så studsade det tillbaka till mig och det, det hände något. Mm. Uh. Om, om du tänker på ditt liv fram tills du fyllde 11 år, hur skulle du beskriva din tillvaro? Det var en barndom i en liten, fantastisk underbar by i Bosnien. Med mamma, och pappa, och bror, och massa grannar och familj. och Ett jättefint sammanhang. Och Sen tog allt slut. Men det känns som att när man läser boken så känns det som att det tog ganska lång tid för dig och dina föräldrar att förstå vad det var som höll på att hända. Mm. Jag förstod ju inte så mycket, för att jag var barn och mm. barn ser inte saker och ting riktigt på det sättet. Mina föräldrar förstod inte heller, och många vuxna gjorde inte det. Man trodde inte att det skulle bli krig, man ville inte tro det. Man tänkte att vi har levt tillsammans i så många år. Mm. Det här kommer inte att hända hos oss. Det är helt omöjligt. Mm. Men så hände det. V vad minns du av själva kriget? Jag minns mullrande någonstans långt bort. Jag minns när bombflyg bombade grannbyn. Det var en fruktansvärd upplevelse att se grannbyn brinna på andra sidan floden, och veta att det är ju där våra vänner är. Mm. Det var dit vi åkte och firade jul och firade andra deras högtider. Jag undrar hur det är med dem. Mm. För Det är så tydligt också här i, i boken, hur, när du beskriver hur i er värld, i er vardag, mm. så spelade det ju ingen roll. Det var muslimer, det var kristna, det, var, det spelade liksom ingen roll. Ni firade varandras mm. högtider. Det fanns en otrolig gemenskap. Mm. Ja, så var det verkligen. Vad hände med den när kriget bröt ut? Det är jättesvårt att förklara. Krig är en galenskap. Det går inte att förklara krig och det som det gör med människor. Det, det är sorgligt det som har hänt i mitt hemland mm. och det som händer i många andra länder i världen. Mm. Sen kom du till Sverige. Mm. Du beskriver i boken att du kommer till Ystad. Ja. Vad var det för något som mötte dig? När du kommer då till Ysta? Eh, När vi kom till Ysta så kom vi med en färja och eh, plötsligt så inser jag att men herregud, här finns ju massa andra människor som, som är precis så här som vi är. Eh, och så vet man inte vart man har kommit och vi får komma in i en stor sal och så får vi sitta på golvet och så får vi en sån här sån aluminiumförpackning och plastbestick och så är det någon mat där i. och vi är jättehungriga för vi har ätit bara mackor med leverpastej fram tills vi kom. Och så smakar jag på den här maten och den är så gudomligt god. Den smakar helt fantastiskt. Men det enda jag tänker på det är undrar vem som har suttit och skurit den här potatisen, det här köttet och den här löken i så här exakta kuber. Det här måste ha tagit jättelång tid. Och det var ju pyttipanna såklart. Som jag ja. älskar även idag. Det var det första mötet med ja. Sverige. Det var pyttipanna. Fryst pyttipanna, ja jag ändå. Mm. Hur tycker du att, att det gick för dig och dina föräldrar? Och om det fanns några skillnader i Hur ni liksom kom in i det svenska samhället? Det var svårt. Det, det var svårt att komma in i, i det svenska samhället. Mina föräldrar fick aldrig nåt jobb. De var akademiker, min pappa var lärare, min mamma var posttjänsteman. Och från det till att inte ha något sammanhang i det nya mm. landet, det, det var väldigt, väldigt svårt för dem. Men jag bestämde mig för att jag skulle bli journalist och sen fanns det inget annat. Och det har jag i alla fall lyckats med, jag är glad för. Hur gammal var du när du bestämde dig för det? Jag tror jag var kanske 19 år eller något sånt, 20. Du bevakar ju också de här frågorna. Vad känner du idag när du, när du ser hur det ser ut, när du ser vad som har hänt med Europa och när du möter de här människorna som går igenom det du gjorde när du mm. var liten? Jag känner att det är viktigt att vi måste berätta om det här, att vi måste bevaka de här frågorna och att människor måste förstå vad det är som pågår. Och att bakom alla de här siffrorna och kostnaderna och bakom all statistik det är ju riktigt folk, som, mm. som ni och jag. Med det... riktiga historier och med hela liv i bagage. Det mm. är människor av kött och blod, absolut. Någonstans måste det vara en enorm styrka fördel för dig att ändå ha det här i bagaget när du träffar alla de här människorna. Mm. Ja, ja. Jo, det, det kan det absolut vara. Det håller jag med om. Mm. Hur ser du på framtiden? Vad tänker du? Var är vi på väg? någonstans? Mm. Har du hopp? Ja, herregud. Jag är otroligt glad över allt det som, som händer. Vi, vi ser hur samhället har slutit upp. Vi ser massa initiativ i Sverige för integration. Jag såg häromdagen Odla för integration, där människor möts på kolonilotter och inte kan prata med varandra, för de kan inte samma språk, men de kan liksom odla. Mm. Och det är helt fantastiskt. Språkkaféer, språk med bebis... Det finns massa såna här saker. Och det är så många som engagerar sig. Det är jättebra. En del av Sveriges historia är Jag var precis som du av Negra Efendic. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att du var här.